Det är alltid lika spännande när en garagedörr öppnas. Vi är i Mellbystrand och mellan Mellbystrand och Skummeslövstrand så finns det en väg kan man säga, en strandväg. Man kan alltså köra på stranden och för en fotograf så är det en fri horisont. Vi kan alltså köra ner en vacker röd bil på stranden för att ta en jättefina bilder. Men jag kan inte göra det. Jag får inte göra det. För att den inte går att starta och för att bromsarna ligger på förstås. Det gick ju knappt att rubba som det var där. Men bilderna, de blir ju fina ändå vid en sjö i Sandared utanför Borås. Den såldes ny i Los Angeles i Santa Monica och där fick den också dess första servicer gjorda. Några år senare så köpte en svensk golftränare i 20-årsåldern Mercan. Han heter Per, mer om honom strax. Han var verksam vid Lakeside Golf Club i Hollywood och flyttade hem till Sverige 1980 och bilen följde med som flyttgods. Vid millennieskiftet 2000 köpte Paul och Irene från Mellbystrand bilen och det är deras dödsbo som nu vill sälja den på auktion. Men innan dess så ska den startas och ses över. Och det är Mercedesmannen Thomas Torstensson som med vilja, ambition och ovärderlig kunskap tar sig an uppgiften att väcka bilen ifrån ett drygt 10-årigt stillestånd. All right, jag fick alltså inte filma och plåta nere på stranden där för vi skulle ha hit den till Sandared först. Och vad har du gjort för att få igång den och besiktiga den? Ja, det vi har börjat med det var ju att tömma tanken på all gammal bensin. Tagit en bensinpump, renoverat den. Ja, det var en speciell sak i sig, alltså den kostar ju jättemycket pengar att få renovera, men det lyckades du göra. Vi lyckades laga den. Ja. Så funkar det och vi har alla bromsar satt i fast, det vet ju du också. Ja. Så vi har bytt alla bromsslangar, gjort rent bromsar. Satt i ett nytt batteri. Och startat upp den och nu verkar den funka som en Mercedes ska göra. Som en Mercedes ska göra. Och nya stift också va? Nya stift också. Ja. Och vad är det som, vad hade hänt om vi nu inte hade, alltså gammal bensin kan ju göra skit och det såg vi i pumpen. Det kan du göra med vilken bil som helst i och för sig. Har man stått i 10-11 år så behöver man göra så här. Men det här är ju en särskilt känslig insprutningsmodell också. Det är det. Det är ju inte bra när de krånglar för det finns inte många som kan reparera dem längre. Gott ljud. Lådan växlar på rätt ställen. Lyfter lite på gasen så växlar den upp snyggt. Den låter god sexa. Trots att den är så vacker, att den har såna fina linjer och att den har en förhållandevis kraftfull motor så är det ingen sportbil på det sättet. Det är faktiskt ganska bra att glida med en automatlåda. Hastighetsmätaren immar lite på insidan. Och det kan ju göra med att instrumentbelysningen lyser, det blir lite varmt, det har varit fuktigt där innan. Men det är sånt som går bort med tiden, nu immar det inte lika mycket. Så återigen, det handlar bara om att bilar behöver köras, de behöver motioneras. Och det gäller också den här. Och byter du däck på den här, gör en oljeservice. Däcken är alltså väldigt ovala för att de har stått så länge. Så är det klart att köra, kanske justera växelväljaren lite. Någonting där är som den behöver lite glapp. Det kan också vara att det har lagat sig själv, det funkar ganska bra nu. Och nu blir det golf. Per Pro som han kallar sig är idag drygt 70 år. Han är väldigt vältränad och han tränar golf varje dag. Han tränar också andra i golf varje dag för han är fortfarande en pro, fortfarande en instruktör. Och han jobbar med nya tekniker. När jag kom och skulle intervjua honom så visar han, det är någon form av radar som visar slagen. Det finns, han har 2 telefoner och en iPad som registrerar. Och han fortsätter träna. Och minst den här bilen, han erkänner ju villigt att han inte är någon bilmänniska, men han köpte den ju av
flera olika anledningar. Men på vintern vill man inte bo i Boston utan vill man hellre bo i Kalifornien. Och då hade jag min chef i Boston, han hade sin kompis som var pro i Hollywood på klubben där. Då sa han, om ni sköter er grabbar så ska ni få ett jobb där. Och det fick jag. Och så började det. Hur ditt bilintresse då, eller hur kommer det sig att du letar efter en speciell bil? Ja, jag har alltid tyckt om 280 SL. Det finns ju 230 SL också, men det är inte riktigt samma sak för att de ser väldigt likadana ut. Nästan till identiska, men en 280 SL är något annat. Mer kraft i motorn och så vidare. Och vilket liv! Att vara golfinstruktör i Hollywood vid en hot klubb och instruera alla dessa kändisar. Det är klart att man lockas av de vackra bilarna. Bob Hope var medlem och Bing Crosby och Johnny Weissmuller, Tarzan var ju medlem en gång i tiden. Hela och halvan har också varit medlemmar. Så att det är väldigt många, framförallt Bob Hope och dem. Han bodde ju granne med banan och det gjorde även Bing Crosby, men sen flyttade han till San Francisco. Men de här har du instruerat allihopa? Allihopa, ja. Absolut. Någon mer? Ja, Evel Knievel var en av mina absolut toppkompisar, för vi var som brothers. Och han tog med mig på alla tokigheter. Alltså, ja. Okej. Så Evel var verkligen min riktiga kompis. Jag kan alla historier om Evel Knievel. De får vi ta en annan gång. Ja, absolut. Men det var en speciell medlem? Och Mac Davis, ja. Vad är han känd för? Han är känd för att han har skrivit Elvis låt In the Ghetto. Och inte bara den, eller? Nej, många fler. Elvis-låtar? Ja, Elvis-låtar. Så tittar man på Elvis-låtar så ser man att Mac Davis kommer upp rätt ofta. Och att den blev röd istället för silver som den var när han köpte den. Det har en alldeles egen historia. Ja, jag hade ett garage i Falkenberg hos mina föräldrar. Och där la jag på ett täcke först som jag hade med mig från Amerika. Och det var fint. På framsidan stod det Beverly Hills på den också. Och sen så la jag ett täcke till på för att den skulle skyddas ordentligt. Så satte grindar på det här speciella garaget jag hade. Ja, du var rädd om bilen? Ja, rädd om bilen, ja. Och när jag då skulle lyfta på täcket så hade lacken lyft sig. Och, någonting hade hänt alltså? Ja, den fick ingen luft. Så att den fick inget luft. Alltså det var bättre att jag hade haft ett täcke på och inte två. Då hade den kanske klarat sig, men det gjorde den inte. Utan den lyftes lacken så jag var tvungen att måla om den. Du lackerade om den och då lackerade du den i rött. Varför? Jo, därför att Mac Davis hade en röd sådan Pagoda. Pagoda, ja. Och den var så snygg tyckte jag. Så tänkte jag den här ska göra röd precis som hans. Och på hans bil, på nummerplåten stod det In the Ghetto. Men det kunde du inte ha här? Nej, det kunde jag inte ha här. Men i alla fall så att jag tyckte den var så snygg så tänkte jag att den ska bli röd. Och det är den nu. Och sen så körde du med den i alla fall lite, eller hur gick det i Sverige? Ja, jag körde väldigt lite med den. Så att den kom inte ut så många gånger. Den stod mest inne på bockar. Jag lyfte upp den för att hjulen skulle bli fördärvat. Så den stod ju på bockar. Och det gjorde att jag körde ännu mindre med den. Så det var därför jag ville sälja den. För jag tänkte att det är ingen idé att ha en bil stående alltid. Och aldrig att köra med den. När Per sålde bilen så sålde han den till Palle och Irene, eller Paul och Irene. Ett så kallat dinkispar som man sa på 80-talet. Double income, no kids. De levde ett vackert och flärdfullt liv. De hade en BMW 850i nere vid sitt hus i Spanien. De hade en annan Mercedes Coupé vid sitt hus i Mellbystrand. Och Palle tänkte det att när det var någon form av bröllopsdag så var det. Den här bilen är från 69, de gifte sig 69. Då köpte han helt enkelt en Mercedes 280 SL kallad Pagoda från 1969 som en vacker present till Irene. Det är en vacker historia om inte annat. När du ser den här bilen på annonsen, du kommer få se bilderna av filmen, skulle du kunna känna för den någonting då, tror du? Absolut. Absolut, jag tycker den är jättefin. Men jag känner att när man har en sån bil så ska man kunna lite mer om bilar än vad jag gör. Jag tycker bara det är kul att köra.
Men kan man inte så mycket om bilar så ska man inte ha några gamla bilar heller. Man ska kunna mecka själv lite grann. Men så fort jag ska göra någonting så ska jag alltid ha någon annan som ska mecka med dem. Ja. För mitt intresse är inte i motorn, utan mitt intresse är att se en snygg bil. Jag körde omkring med Evel Knievel Stats Bearcat och då stod det på nummerplåten Evel Knievel, eller Evel stod det förlåt, inte Knievel. Det stod bara Evel, E-V-E-L på nummerplåten. Och ibland hade vi fällt upp taket och ibland var det nere. Så ibland körde jag ensam och då hängde ju folk ut i fönsterrutorna för att se vem det var, om man kunde se honom. Bilen har luftkonditionering. Vi har inte testat den blåser inte kallt. Men kompressorn sitter där och det finns inget medel i. Men att jobba på att få den tät så ska den säkerligen fungera även på svensk sommar. Om man nu önskar att sätta på hardtoppen eller suffletten och köra med luftkonditionering. Men gör det då, du som gillar det. Istället för att åka med frisk luft. Original Becker-radio hittar man lite servicekvitton på också från Amerikatiden. Någon form av modernare equalizer. Helljusomkopplaren sitter här på egen. Några väldigt mjuka och goda svarta fårskinnsfällar. Bilen har mycket egen karaktär ska man säga. För här bak också. Per det var viktigt med larm. Om man tittar här så här sitter en jättestor siren. Och här inne sitter någon form av kompressorhorn. Alltså 2 stycken sådana tutor. Man vill ju inte att de här ska gå igång. Och jag frågade Per, vet du hur de fungerar? Nej, det kommer jag inte ihåg. Så att koppla bort det kan ju vara ett gott råd. Om man inte vill få det att fungera. Det är väldigt kraftiga sirener i alla fall. Så det låter nog gott om någon ska bryta sig in i bilen. Och suffletten den är grå, den är blekt, den är sliten på sina ställen. Men det är en originalsufflett. På något sätt är det ju vackert att ha den så här. Den behöver inte vara så se ny ut för att matcha den blanka röda lacken. Utan det räcker så här. Nu ska jag bara trycka fast den där. Man har talat förr om det här med Mercedes-kvalitet. Och det här känns på något sätt som att det är så. En hardtop, vi klickar i den, bara den fastnar i sina spår. Du tar reglagen här framme, det bara sätter sig där. Och nu är det färdigt för höstkörning. 8 grader och duggregn i luften. Då är det gött med hardtop. Så nu är den besiktigad och körklar. Och när du köper den, om du köper den, så får du också den här Silver Arrow-kepsen. Mercedes Motorsport som jag nu har lånat. Den lägger vi i bilen. Happy bidding!